Kära vänner, välkomna till Moderaternas riksdagsgruppslokal för övrigt. Min mamma talar tornedalsk dialekt. Mina barn talar skånska. Min mamma arbetar som 15-åring som piga på gårda kring Joksängi. Min dotter funderar på att läsa vidare efter gymnasiet. En av de utbildningar hon tittar på finns i Budapest. Medan andra talar om drömmar försöker vi förverkliga dem. Vi vet att arbete och kunskaper kan förändra. Så har Sverige blivit rikt. Så har välstånd i Europa skapats. Och därför utanförskap var det än finns en sån utmaning. Vi delar inte heller in det i fina respektive fula jobb. Fin eller ful arbetskraft. Pigans arbete på 1940-talet är en av förutsättningarna för barnbarnet att kunna gå vidare. Kanske genom att läsa till veterinär. Kanske genom att läsa industridesign. Jag har fram till jag var 18 år blickat ut över Torneälv och sett ett annat land, Finland. Som boende hemma i Skåne kan jag numera på andra sidan Öresund se ett annat land, Danmark. För mig handlar politik väldigt mycket om att göra det enklare och skapa förutsättningar. Riva hinder och barriärer. Göra det enklare för människor att bo, verka och plugga någon annanstans än där man är född. Det kan vara allt från att använda bankkort utan hiskeliga straffavgifter i ett annat land till att räddningstjänstpersonal kan släcka bränder oavsett på vilken sida av en gränsälv som det brinner. Det som lagstiftare i Sveriges riksdag och som ledamot av Nordiska rådet jag hittills haft möjlighet att påverka och förbättra. För mig är riksdagen ett redskap. Ett verktyg för att tillsammans med andra moderater och alliansvänner vara med och forma bra förutsättningar för vårt land. Bra förutsättningar för exempelvis arbete, utbildning och kreativitet. Allt fler av lagar och beslut som vi fattar i riksdagen har haft sin grund i eller inspirerats av europeiska beslut. Vi har två lagstiftande församlingar som är viktiga för oss i Sverige. Jag sitter för närvarande i det ena och har tack vare er möjligheten att nu kandidera till det andra. För mig handlar politik om att förändra och förbättra. Att drivas av lust, drömmar och ansvarskänsla för att göra det bättre. Från Öresundsregionen och Östersjöområdet bär vi med oss insikten om att gemensamma utmaningar kräver gemensamma åtgärder. De kriminella nätverk som ägnar sig åt narkotika, människohandel och illegal vapenhandel känner inga gränser. Pengar kan flyttas från ett bankkonto i ett land till ett bankkonto i ett annat land. Men vi som medborgare möter resultatet av deras handlingar när gymnasieelever får tag i narkotika. När vapen används mot oskyddad banktjänsteman. Eller när frälsningsarmén hjälper en slagen kvinna som sålts. Då behöver vi varandra. Då behövs bra politik, både i Sveriges riksdag som i Europaparlamentet. Jag tror på ett Sverige där vi bekämpar brott tillsammans sida vid sida. Jag tror på ett Sverige där vi finner det lika naturligt att söka sig söderut som norrut på vägen mot kunskap och arbete. Europa för mig är inte teori utan praktik. Europa för mig är inte där utan här. Europa för mig är inte då, utan nu. Tack!